Tja, Marcus, och välkomna till ett nytt Super Mario Maker 2-avsnitt. Vi har Reese med oss idag. Tjena. För första gången så körde vi Easy. Andra gången körde vi Normal. Nu kör vi Expert. Så nu jävlar, nu kommer det vara svårt, Reese. Kanske man måste tänka lite mer innan man springer rakt genom banan. Jo, men exakt. Lite mer tankekraft liksom. Och folk som är experter älskar just det här game modet alltså. World, ska vi säga. De brukar ha indikationer också i luften sådär, så där står det ju liksom Z rakt ut ifall du inte märkte det. Mm. För oftast när man är nybörjare så även fast det står Z rakt på hela världen så kan det vara svårt att, eller kan det vara lätt att missa den då liksom. Vilken är, oj, det var en kommande bakom. Och det här är fan inte det mest lättaste. Ah, är det någon som ser ut där då? Okej. Hon satt där bara vilken knapp den har varit på, eller vad är... Vad är det? Vad heter det? Ja, det är bara shoulder button, va? Okej. Ja, jag sätter bara shoulder button. Jag vet inte varför. Jag tror den är Zeta i det riktiga spelet, i World. Kanske. Ja, det var det jag tänkte. Kan vara det, precis. Okej. Okay. Nu börjar vi mycket mer hjärnkapacitet än att bara springa igenom. Ja, jo, såhär. Det går ganska hastigt från normal till expert, liksom. Åh! Nej, det laggade till så dog! What the heck? Ja, vi båda nu. Vänta, kan man hoppa upp här? Det känns som att man kanske kan komma upp där om man hoppar perfectly på den. Nej! Jävlar, perfectly. Ja, det var... fortsätt med det där. Det blir säkert bra. Det var perfect, var det? Okej, nu kommer den. Nej! Okej. Ja, du bara hoppar över hela den skiten. Du bara skit i Zeta. Nej! Ja, men det gick ju att bara hoppa, så det var fint. Man kommer ju komma tillbaka till början igen sen, och sen... Nej, men! Du ser ju där liksom, de här pilarna. Så man ska ha en fjärde upp där, så man kommer ju komma tillbaka till den i början. Så vi springer ett helt varv runt för att praktiskt hämta den där. Och hur kan jag... Hur kan jag vara så dålig på klick? Du behöver inte det där, för jag har den öppnat här. Ja, men då så. Jag blev förvirrad därför jag skulle behöva en sån. Och där är en väg ner också, så man ska typ springa om flera unge. Okej. Okay. Det var ju en sån där sak. Vad de heter. En bomb? En thwomp? Nej, en thomp. Mm. En thwomp? En thomp? Åh, oh, men fan, tar jag coins? Vad fan gör jag? Nej! Ah. Aj, det var en thwomp! Ja, exakt. Jag var inte så stor på den tiden. Oj, checkpoint! Let's go! Vad ska jag nu? Men, du kan ju inte... Åh, den där P-blocket förstörde helt för mig, för det blev det mark där istället. Jag fick fan en sån här nu. Nu ska jag tillbaka alla vägen överlevandes med den här. Okej. Okay. Åh, här kommer jag, du. Nej, vad fan? Let's go! Men vad fan? Hur är det? Let's go! Nej, och så kom inte upp alltså. Let's go! Där har vi checkpointen. Okej. Okay. En till sån, what? I see. Vad fan? Ska jag dö här eller? Okej, okay, tog den. Är det mål där? Ja! Ja, okej. Let's go! Det var lite mer tankeknäckare liksom. Vänta bara tills när det blir att man ska
ha parkour skills och inte dö, då kommer det inte gå bra alltså. Parkourbana är de jag gillar mest. Mm. Jag gillar med de här pusselbanorna. Mm. Så nu är det 1 poäng på 5 minuter liksom. Mm. Så. Ja, det är lite längre banor. Ja. Ruin of contraption. Sen är technical också. Det är inte så technical. Vad snackar du om? Nej. Nej. Tack. Ja. Okej. Okay. Ja, det ser inte så technical ut. Var det trilla ner. Ja, det ser inte så technical ut. Ah! Du bara offrar mig till gudarna alltså. Ja, men det, ibland så går det så där. Nej, ibland så går det. Åh, oh, du. Fan. Vänta, va? Eller, ah! Jag ser. Hey. Nej, vi ska ner här. Tror jag. Ska vi ner hela vägen eller bara ner en liten bit? Ja, du ska ta den där svampen. Ja. Och så kasta in den här, eller? Tror du det? Och då kommer den upp hit. Ja, då kan vi ta den här uppe. Och så kan vi kasta den här. Nej, in. Ja, okej. Okay. Jag tror den ska in ner dit och förstöra den där plantan där. Den kan inte förstöra den plantan, men powen kan. Så jag tror att den bara ska... Där. Oh! Okej, okay, vi ska bara göra det tills den... Har det ändrats hur den fungerar? Eller för att den där... Jag antar att den där ska sluta tillbaka. Eller den där... Det borde inte jag vet inte, men nu borde det fungera. Man får bara reloada den några gånger. Ja. Ja, jag vet fan vad de tänkte. Ska inte vi klicka på typ den här? Ja, men klicka på den du. Aj! Ja, okej, den kommer... Spränga den nu. Har du en... Okej, checkpoint. Nej! Fy fan! Jag kan bara lämna dig. Ja, om du lämnar mig nu, då blir reglerna att du bara har ett försök. Ja, ah, okej. Okay. Så ifall man blir låst, eller ifall ena personen blir låst, då lyder det att man, den andra bara har ett försök. Även om det senare går, så är det ändå... Ah! Jag tryck neråt. Okej. Okay. Kan man inte bara stå på... Vänta. Ah, sådär. Nu kanske jag låste in dig dock. Nej, det är lugnt. Nej, okej. Okay. Ja. Vad fan? Okej, okay, nu ska vi se om jag kan klara den här wall. Kan den här komma över eller? Vad fan är det som händer? Nej. Jag måste dra den här, tror jag. Nej! Oh my god, vad du... Skrämde jag livet ur dig? Åh, oh, så mycket. Jag behöver verkligen att det här fungerar. Och så gick min kontroll och slut batteri. Skojar du mig? Kom igen. Nej! Varför startade vi ett nytt game när jag visste att det hade slutat? Alltså, fy... Dör jag precis i det absolut värsta stället. Tack. Nej, inget problem. Alltså, det var bra. Åh, tack. Kan du ta den? Du dödade mig för att du inte tog den istället. Vad fan? Vad? Hallå. Det är så mycket tid kvar du. Nej, men någon sitter och rerollar. Reroll. Nej! Karma, hur var det med det? Karma finns bara för folk som tror på karma. Och. Jag vet inte riktigt vad alla förutom den som det var. Vad fan? Alltså, jävla skit. Ska du hoppa in där eller? Ska du död eller? Ska du död?
Let's run. Vi har 41 sekunder. Var inte du ute vid målet? Jo, men det var ju du som förstörde allting för mig. Ja, fan, du förstörde hela mitt liv. Ska du inte ta den här? Jag har inget liv. Ja, men vad fan? Så kommer du säkert trycka på den där. Don't mind me, alltså. Ja, just det, du måste hjälpa mig där, annars går det inte. Du måste hjälpa mig igen. Ja, men det är lugnt. Jag hjälper dig. Sånt, tack. Så. Nej, jag hann inte genom dörren! Allting för att kontrollen dog. Ja, fy fan, jag var precis där. Och så kunde jag inte få igång kontrollen i tid innan jag bara dog och dog och dog. Fy fan. Nej, alltså 0-1. Det är lite mer söliga poäng nu kan man säga. För oss båda. Sur. Ja. Mm-hmm. Han hette du Super Mario. Det känns som att de vill att vi ska vara stora här av någon anledning. Jag är inte säker. Jag vill inte. Varför hoppar jag direkt? Oh, vad nära att jag dog. Och så dog du så. För det är så pass... Vaj? Det känns typ för hög grafik för att vara Mario. Är det för hög grafik? Får du såhär liksom... high resolution vibbar liksom. Ja just det, den är neddyk. Ja, så här, jag tror du måste typ neddyka här fast perfectly. Jag vill ha ett liv. Ja, du kan få vad du vill. Jag kan lika gärna ta den här. Nej! Åh, vad nära! Vad fan, du slagit till mig i luften! Vad är det där för bag som ligger där i lavan? Alltså, det är en hammare, men jag vet inte fan varför den ligger i lavan. Nej, jag vill inte ha den! Jag vill ha den andra! Nej! Ja, men tack! Varför lägger det? Vad gör vi nu då? Vi hoppar... Åh, nej, ta den! Den vill jag ha! Alltså! Tar du min med? Hur ska vi ens... Hur klarar man det där hoppet? Du måste hoppa allt vad du kan och sen kämpa. Okej. Kolla här. Mamma! Kolla! Ja, fan, jag skulle bara hoppa då och kämpa. Det är så man gör. Hoppa och kämpa. Det är... Alltså, jag... jag blev en hammerbro i millisekund. Nice! Har du hoppat och kämpat den? Nej. Jag har hållit på checkpoint för fan! Vet du hur mycket jag kämpar och hoppar eller? Oj, jag hoppade och kämpade. Oh, det är idag. Ja, här är målet. Let's go. Det var inte så svår bana. Bara att lava mot det. Bara hoppa och kämpa. Det var allt. Jag kämpade inte nog alltså. Det var ju precis som man klarade hoppet med... Det är säkert det hoppet ensamt som gjorde den till expert. Mm. Det är precis som man klarade av det också. Jo. Det här vet vi inte ens om vad det är och mellanslag. Jaha. Han är ju där. Jaha, vad vill han då? Vi måste röra honom. Nej fan, jag gick inte på honom. Jag sa ju att jag var bra på det här. Jag tror det. Det var alltid Golden Rule of Three, eller? Ja. Typ alla dör på tre hit. Nej, men hur kan han hoppa så jävla kort? Han var ju efter dig. Vad är det där för sideswipe? Han körde en extra manöver. Hur kunde han extra hoppa? Vad fan håller han på med? Han är fan dum i huvudet. Spring. Du falar på the oldest trick in the book. Jag ville bli stjärna. Du ville bli en stjärna.
Undrar om man hade kunnat ta typ en av de stjärnorna och bara hoppa precis på kanten. Ja, du hade kunnat det. Oldest trick in the book. Oldest trick in the book. Du kommer lära dig det hårda sättet och alla tricks in the book. Ja. Det kanske är bra att veta också att man kan resetta sin karaktär om man fastnar på det sättet i grejen också. I startmenyn, ja. Ja. Det är det första hoppet innan. Jag kände att det var kört för mig, min del. Jag kunde bara enjoya mina sista minuter i lådan. Enjoya med. Du var en stjärna faktiskt, en stund. Ja, jag var en superstar. Men fan! Oh my god, du ska göra en triple jump där. Ha? Den säger vart man ska hoppa någonstans ju. Jaha, vänta. Jag trodde första var första hoppet. Men det är till den första som är första hoppet. Åh, klarar jag! Åh nej, den till! Vad fan! Nej! Den är väldigt teknisk. Ja. Oj, hej! Hej! Jag känner att det här kommer gå. Tiden är app. Jag tror tiden var det som var determining factor av att den där hamnade i expert. Jag tror tiden är upp bara. Tiden är uppåt. Tiden är verkligen uppåt. Jag säger att du har 0 poäng, Reese. Jag håller på. Alltså för att vara en total nybörjare så är du fan total nybörjare. Ja. Det brukar vara så. Browsers Castle, enjoy, have fun. Browsers, så det precis R där. Nej, Bowser. Nej, den där är lite. Är rätt, ska vara rätt. Jag vill inte ha den. Vad fan? Det var. Fan, är det för boomerang? Alltså dör jag innan jag hinner ta den. Får jag. Ja, man kan döra de här med den. Man kan ändra riktningen på dem med den. Vänta, hur gör jag det här? Ja, du kastar en boomerang. Okej. Okay. Nej, vad fan är det här? Jag vill ha en sån här. Kom igen! Nej! Så kom han fram. Åh! Fick nyckeln. Jag vill inte bli fiendespeedad. Ja, du dör honom? Nej. Hejdå. Måste vi inte döra båda? Jag vet inte, jag tror... Nej, vi verkar inte behöva göra det ens. Jag tror man ska hitta den som har det golden key liksom. Ah, okej. Oh my god, ge mig en sån där! Alltså det är helt sinnessjukt vad han håller på! Ge mig en sån där! Ge mig en sån där! Jag vill också ha sån där. Har någon jävla... Jag tror det är Bowser som har nyckeln i den här tiden, alltså. Ah, jag dog. Hade du inte en sån där? Nej. Det kom precis efter jag dog. Jag tror det är lugnt. Ja, fan. Alltså det är ju bara stå på de här fives den här tiden och typ dö ständigt. Det är det man får göra. Va, han hade inte dem. Han hade inte nyckeln. Ja, men han är ju inte död. Han dog aldrig. Jag trodde han dog innan han åkte ner, men det var bara han som gjorde sin escape plan. Den vill jag. Men kan han landa då? Där tar han... Nej! Fan, jag bara spam... Jag är redo med spamklick liksom. Där! Då, let's go! Let's go! Nej, men inte en bil! Alltså, jag orkar inte med en bil, jävel! Alltså... Där kommer Bowser, du! Förbi. Han är i vägen. Ja, du står och kör på då. Du är inte bil här. Nej, men nu skippar jag ju för fan checkpoint. Alltså nej, det här är en fuskgrej. Va, är det här grejen eller va? Nu skippar jag också en checkpoint. Det här är fel. Det är fel.
Det är så fel. Då tar vi vägen tillbaka då. Ja, för jag tror det här är en cheatväg hit, inte bort. Mm. Jag kan ju inte putta in med en stor mask. Jag har uppskattat att inte bli inputtad i en mask. Nej, men det är värst. Alltså, det är bara bullet hell alltihop här. Alltså. Men så har du till drake ur vattnet. Drake ur vattnet. Vänta, kan man hoppa in i den här dörren? Ja, det går! Har du hittat vägen till Narnia? Jävlar, vad mycket trollkarlar! Ja, om du hoppar in i dörren så kommer du högre upp och då kan du hoppa ner långt. Kommer alltså... högre upp så man kan hoppa ner långt. Ja, men, ja, du förstår ju liksom. Men du förstår då vad jag menar. Alltså, ja, du hoppar ju bara rakt ner i helvetet. Alltså, det är det som är lite problemet. Vad är det, hoppa åt vänster? Du tar dörren och sen går man åt vänster. Ja, det kan vi testa. Då kommer du precis där du var innan. Vid dörren. Okej, okay. Let's see. Men, vad heter det? Det där pipen kanske är lite lockande nu ändå. Jag är inte helt säker på att den är... Liksom. Jag tror jag... Ska du offra det och testa den? Nej, men jag tror jag har en plan. Alltså om den... Fan, jag missar den 3 gånger. Om den här fungerar... Ja, du ska hoppa uppifrån. Nej, fan, det gick inte. Det var vägg. Jag ska testa och dra tillbaks och se om det här är faktiskt en sån grej. Ja, det är ju omöjligt att komma förbi där ändå. Är du rädd eller? För maskarna? Okej. Okay. Ser man alla trollkarlar håller på att vifta sina spön liksom precis? Nej, nej, nej! Oh my god, jag var nära på att komma förbi! Alltså det är bara hoppa ner dit och hoppas på det bästa. Det är bara hoppa och hoppas. Ja, det är verkligen. Ser man alla trollkarlar håller på att vrida upp sina trollspön. Nej! Det är en Bowser där som, ifall han inte hade funnits, så hade livet varit så mycket enklare. Ja, exakt. Nej. Trollkarl tog dig. Jag studsade på någonting. Jag tror jag studsade på dig eller då. Oh, let's go! Jag var så nära målet. Jag vill se det. Jag är så nära målet. Mer pöl. Ifall. Nej, nu Bowser här. Jag fick en nyckel. Vad fan? Vi kunde ju tagit nyckeln och öppnat dörren. Jag kommer inte ihåg att det fanns en dörr där ens. Du tog nyckeln. Det fanns en nyckel. Ja, nyckeln är där. Ja, fan vad bra. Du lämnar den där. Ja. Jag vill ta upp den snart liksom. Och du tänkte att du kunde ta den senare. För nu kan vi öppna den här dörren här uppe. Vi vet ju inte var den leder, det är det. Nyckeln är bara läggs ner med allt. Ja, men det här har vi. Jag har bara en minut på oss kvar. Jag har varit så nära målet att det är helt sinnessjukt. Ja, okej. Okay. Oh, jag tog nyckeln! Och jag tar målet här! Let's go! Ja, okej okay, då. Den sista där. Vad tror jag? Walljumpa är precis sista. I mitt i kaoset. Det var fan panik. Och klockan är över tiden. Nej. Så det blev... Nästan ett poäng. Du fick nästan ett streck. Det är bra nu är dock att det här har ju... visat liksom min teori liksom att desto högre svårighetsgrad du är så blir det faktiskt mer skill och inte bara random. Liksom. Fast den sista banan var fan ganska random. Jo. Men jag vill tacka min kontroller som knappt har någon batteri kvar i sig och vill tacka alla som kollat. Glöm inte att prenumerera och allting sådär, så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då. Hej då.